Hej och välkommen till ATL-TV som den här veckan ska handla om en tung jordskrapa, nya traktorer och återvinning av byggmaterial. Inslagen du ser här i programmet finns oftast i längre versioner på vår sajt och du hittar länkar här nere i beskrivningen. Men nu kör vi igång veckans nyhetsprogram. Bättre avrinning med jordskrapa. Nya modeller från John Deere. Och krossad betong blir nytt bärlager. Hej och välkommen till veckans nyhetsprogram. Nu finns det en ny finsk jordskrapa i Sverige. Tillsammans med en 3D-karta är målet att förbättra avrinningen på fältet. Med stora regnmängder på kort tid hinner inte dräneringen med. Då är en effektiv avrinning enda chansen att få undan vattnet snabbt. Det är huvudargumentet när företagen Etebra och Dataväxt nu tillsammans marknadsför en jordskrapa från finska MPH som finns i två storlekar. Den vi kör med idag är 7 meter och så finns det en som är 5 meter också. Så det är två olika storlekar. Och man kan väl tänka sig att man skulle vilja ha en mindre. Jag har fått frågan för man har inte så stor traktor och så här. Men problemet blir då att de börjar bli för lätta. Så man får för lite jord med sig och de vill hoppa lite. För att veta hur fältet ska se ut tar man fram en 3D-karta. Den gör man till exempel vid kultivering genom att fästa en antenn på redskapet. Tillsammans med en basstation i närheten får man då en karta med bra höjddata. Och då ser vi sen i datorn. Hur ser marken ut? Var är våra högpunkter? Var är våra lågpunkter? Och utefter det, den 3D-kartan som har i datorn, skapar du planen. Hur vill jag att fältet ska se ut när vi är klara? Vart ska vattnet ut? Kartan överförs sedan till en skärm i traktorn. Där ser föraren var jorden ska tas och var den ska läggas. Antennen sitter nu på skrapan och hjälper föraren att hålla reda på djupregleringen. Tanken är att flytta jorden så korta sträckor som möjligt. Den första skrapan i Sverige går nu på Rossviks säteri. Det finns alltid ytor på fälten där det behövs. Sen tror jag inte att vi behöver köra hela fälten. Men ytor är definitivt svackor och försöka leda ut där vattnet samlas. Gå gärna in på vår tv-sida atl.nu/tv. Där finns det oftast längre versioner av inslagen du ser här i nyhetsprogrammet. Nu går vi över till några nyheter i korthet. Det är 10-årsjubileum för John Deeres 6R-serie och då passar företaget på att uppdatera och utöka. 4 nya traktorer har tillkommit och totalt handlar det nu om 14 modeller från 120 till 275 hästkrafter. Bland nyheterna märks bland annat Auto Setup, ett system som ska förenkla inställningen av traktor och redskap. Inställningarna kan planeras på förhand och tas emot av traktorn via en molntjänst. Traktorserien har bland annat också fått nya speglar och en renare interiör. I Energimyndighetens färska drivmedelsrapport för 2020 syns en rad förändringar. Av den totala andelen drivmedel utgjorde förnybart drygt 23%. När rapporteringen startade 2011 var motsvarande siffra 5,3%. Etanolproduktionen har skiftat från att tidigare domineras av vete till att nu ha majs som den viktigaste råvaran. Och i produktionen av HVO har användningen av PFAD, palmoljerester, sjunkit. Tillverkningen domineras nu av slakteriavfall som utgör närmare 3/4 av råvaran. Och i veckans Instagramflöde hittar vi några sommarbilder och en välutrustad Massey Ferguson. Här är några nostalgibilder från Andreas Haraldsson och hans första riktiga sommarjobb. Andreas körde John Deere 8R370 och en Fendt 724 Vario från 2012. Nu är det årets mörkaste tid och Kumla Lots och Entreprenad har laddat sin Massey Ferguson 6718S med en rejäl takbåge med massor av LED-ljus. Även på natten är det som att köra i dagsljus. Om man har behov av bärlager för vägar och grunder kan det löna sig att återvinna gamla sten- och betongbyggnader när de har gjort sitt.
Här söder om Lund i Skåne rivs en gammal byggnad för att ge plats åt ett nytt stall för dikor. Teglet har sorterats bort, men sten och betong hamnar i det här krossverket, ett Sandvik QJ241. Företaget Gösta Palm Maskin i Hörby har åkt runt och krossat material i 15 år. Det är, de slipper ju då köra bort betongen om de har det på sin tomt. Så kan de återanvända om de ska själv bygga planer och så vidare. Annars ska man köpa material från bergtäkter hit, och så ska man köra och då, som det andra som avfall ju, betongen, och då får man betala på båda hållen. Det är Erling Larsson som ska bygga det nya stallet. Att återvinna den gamla byggnaden var inte något han hade funderat över innan han började planera bygget. Ja, det var egentligen ren slump när jag tog in entreprenadfirman. Och de presenterade att de hade en kross, att man kunde krossa upp materialet. Och det här materialet, vad ska det användas till sen? Ja, det ska först användas till vägar och eventuellt ett annat bygge som är på gång efter stallet. Efterfrågan på krossat material är stor, så ska man riva en byggnad kan det vara billigare att få någon att krossa materialet och sälja det än att riva och bara få det bortforslat. Och har man själv användning för materialet så blir kalkylen snabbt bättre än att köpa in bärlager. Har man en 400-500 ton ungefär betong och sten, så ska det vara liksom lönt att ta dit oss och krossa det. Om man har själv nytta av dem och bygga vägar. Och det var allt vi hade att bjuda på i veckans nyhetsprogram. Tack för att du tittade och på återseende.